Åkesson vill att 13-åringar ska kunna dömas till livstidsfängelse. Just nu så utreds just sänkt straffmyndighetsålder från dagens 15. Och han vill alltså se en sänkning till 13 år och tycker att unga också ska kunna dömas till livstidsstraff. Min inställning är att är man tillräckligt gammal för att begå ett grovt våldsbrott, då är man också tillräckligt gammal att ta konsekvenserna för det brott som man har begått. Och då tycker inte jag att ålder i sig egentligen har så stor betydelse.